Ja, på tisdag är det faktiskt 100 dagar sedan valet. Men fortfarande har vi ingen ny regering och ingen ny statsminister. Dags nu för Markus svarar och förklarar. Ja, Markus, det är helt makalöst. Hur ska det här gå till slut? Ja, det är ju den stora frågan. Att det kunde ta tid, ja men det visste nog många. Men inte ens talmannen hade väl trott att det kunde ta så här lång tid. Det är ju svenskt rekord med råge. Och nu blir det allt mer fokus på i vilken ordning kommer talmannen föra upp de olika statsministerkandidaterna nu inför omröstning 3 och kanske då den kritiska fjärde omgången. Nummer 1 var ju... Ja, Löfven var ju han som röstades bort först, men det räknas ju inte bland de här 4 riktiga omröstningar om den nya regeringen. Nej, för han var den gamla sittande. Exakt, och nu är det den nya regeringen. Först var det Kristersson, sen var det Löfven. Och det kan mycket väl bli Kristersson som nummer 3 igen. Sen kan det ju bli Löfven i fjärde omgången. Men jag tror det absolut viktigaste här är att både Moderaterna och Socialdemokraterna är överens. Så att ingen blir kritisk mot talmannen eller säger att hela regeringsfrågan avgjordes bara på grund av vem som var den fjärde för man ville undvika extraval. Ja, för det är mycket taktik nu på slutet. Ja, det är mycket taktik och det är ju nu rykten att Moderaterna vill helst vara i tredje för de kommer i fjärde. Kanske SD ändrar sig för de kanske tycker att det är bättre med ett extraval. Men jag tror det viktigaste här är att det inte blir bråk om detta. Så ett exempel man skulle lösa detta på det är om nu Kristersson är nummer 3 att man inför fjärde omgången att talmannen inte gör som man gjort tidigare för fram en kandidat som sonderar upp för skarp omröstning utan istället har ett mer fritt, öppet mandat i partierna att samtala med varandra, sen återkomma till talmannen och då har han en bild klar för sig vem han då kan föreslå. För då har ju båda de här kandidaterna möjlighet och chans inför sista omgången. Ja, men det är intressant. Tror du att det skulle kunna vara rimligt att det blir så? Ja, jag tror att talmannen är så finurlig. Han kommer i alla fall finna ett upplägg som gör att det inte blir oenighet. Och det tror jag kunde bli väldigt allvarligt för Sverige om det blir bråk i efterhand. Mm. Ska vi titta lite på då vad som talar för de här båda herrarna för att bli statsminister? Ja, det är ju så att så här långt så har ju Löfven fått nedröstning på en SMP-regering och Kristersson på en MKD-regering. Men om vi har Stefan och Ulf här, gissa vilka två är det som egentligen bestämmer detta? Oj, ja, det tror jag att det blir då Jan Björklund och Annie Lööf. Exakt, det är ju de här två som avgör alltihopa. Den av de här två som kan locka över Jan och Annie kommer ju att vinna och bli statsminister. Om man inte hittar en tredje person som dyker upp. Det är ju inte helt omöjligt, men förmodligen blir det ju Stefan eller Ulf. Och jag skulle säga att bästa chansen för Ulf Kristersson, ja, det är nog att gå fram med en ren moderatregering, bara Moderaterna, och han säger att han kan samarbeta med alla de andra partierna, även Socialdemokraterna, så det blir en slags blocköverskridande möjlighet då och då när det behövs. Det vill säga fimpa Kristdemokraterna i regeringen. Då kanske Jan och Annie tänker om och tänker, ja men då kanske vi kan acceptera det här och gå med på detta. Jag tror det finns en liten uppförsbacke för de rödgröna kommer ju säga blankt nej och säga ni blir beroende av SD. Men det kan ändå finnas en förhöjd chans nu för Ulf Kristersson att ta hem detta. Mm. När det gäller Stefan Löfven så måste han få tillbaka Jan och Annie till förhandlingsbordet igen. Genom att få någon slags ny grej här, någon nytändning. Det skulle kunna vara att komma naturligtvis med ett nytt bud som är mycket, mycket bättre än det tidigare. Eller kanske ännu bättre att få till något visuellt så att det blir väldigt tydligt. Kanske till och med fimpa Miljöpartiet i regeringen. Bara ha en ren S-regering. Så det tror jag är de två bästa möjligheterna för de här två partierna faktiskt. Mm, mycket, mycket intressant. Vågar du på en gissning då? Jag kan säga så här att mina tidigare prognoser kvarstår. Så får man gå tillbaka och kolla på de gamla. Ja, mycket bra. TV4 Play. Ja, exakt. Du har fått massa frågor den här veckan också, Markus, från Karin i Kronoberg. Kommer, hur stor är sannolikheten för extraval? Aktuell fråga förstås. Ja, det är jättemånga som undrar det här. För tittar man i media så verkar det som att extravalet, det händer ju typ i övermorgon. Det är väldigt mycket frågor om extravalet. Och det är förhöjd sannolikhet för detta. Men titta här vad de som egentligen bestämmer tycker om ett extraval. Till exempel Annie Lööf. Jag utgår ifrån att det inte blir ett extraval utan att vi tillsammans med andra partier i riksdagen har en förmåga att röra sig från sina fastlåsta positioner så att Sverige får en regering. Ja. För det måste vi ha. En regering. Det måste komma en regering. Och bara en liten stund senare så sa Annie faktiskt så här också. Enda möjligheten för att Sverige ska gå mot extraval, vilket jag utgår ifrån ingen partiledare faktiskt strävar efter, munnatag för någon kanske, det är faktiskt att man, en statsminister faller i den fjärde omröstningen. Ja, det är ju rekordhög sannolikhet för ett extraval. Senast var det 58.
Men även om det är rekordhög sannolikhet så innebär ju inte det på automatik att det kommer bli ett extraval. Jag tror fortfarande inte att det blir något extraval. Det finns ju en stor risk för att extraval inte löser det överhuvudtaget. Det blir nya talmansrundor, nya sonderingar, eller kostar mycket pengar. Och de som avgör, det är ju Centern och Liberalerna. Och de kanske inte gynnas av ett extraval alls. Så jag tror inte på att det blir det, men det kan bli. Hur högt tror du att valdeltagandet skulle kunna bli då, Markus? Jag tror att det finns risk för att det faller valdeltagandet faktiskt. Och jag tror SD ligger högt i mätningarna. Men SD-väljarna kanske inte är jättebenägna att rösta en gång till. För de är ofta lite tveksamma till politiken eller förtroendet för politikerna. Då kanske de stannar hemma en del där. Så att jag är inte säker på att SD heller skulle gynnas av det. Det är inte säkert. Mm. Från Felix, 13 år, observera, kommer nästa fråga. Varför heter det extraval och inte nyval? Bra fråga. Jättebra fråga. Storbritannien och Danmark har ju nyval. Och nyval innebär ju att det är man påbörjar en ny mandatperiod efter nyvalet. Ytterligare 4 nya år. Medan ett extraval, där har man ju... I Danmark är det ju vanligt att man kanske utropar det när statsministern tror att nu har en chans här. Men i Sverige är ju extraval, heter det extraval därför att de ordinarie valen ligger kvar. Så även om vi har ett extraval så blir det ändå val 2022. Det blir alltså inte någon ny mandatperiod utan det är ett extraval. Du kan få en extra fråga om du vill. Vet du var Katthammarsvik ligger? Det vet jag faktiskt. Det ligger på en av våra 2 öar, nämligen Gotland. Mycket, mycket bra, Markus. Från Birgit i Fuengirola. En fråga från Spanien, vad roligt. Det här. Jag såg röstningen i riksdagen. Varför drar en del handen över huvudet och en del gjorde tumme upp eller ner? Och vad betyder de här uttrycken? Ja, det är jättemånga som mejlat in och frågat. Och det är så kul att vi har tittare från Spanien, från Rhodos, till och med nere i Australien som ser oss varje vecka. Det är jättehäftigt. Och många har undrat, och titta här igen nu, hur riksdagsledamöterna höll på vid omröstningen. Klart för votering. Ja för reservation 3, nej för reservation 4. Är voteringen avslutad? Det är många avslutad. Som viftar i lokalen, inte minst lite längre bort där på olika sätt. Och vi kan titta här lite längre fram i klippet så kommer det alldeles strax ännu tydligare. Titta där, här har vi Anders Åkesson ifrån Kalmar län. Och jag har faktiskt talat med Anders innan efteråt. Vad höll du på med här egentligen? Sitter ju så här och viftar hela tiden. Men de trycker ju också, Markus. Varför signalerar de även? Anders Åkesson här, han är så kallad riktkar. Och han ska hjälpa till alla de yngre ledamöterna, inte minst, att tumma upp. Ja, då ska ni trycka på grön knapp, ja. Tummen ner, då är det röd knapp, nej. Och gör de så här, ja, då är det avstå, gul knapp. Och det skulle ju Centern skulle avstå här i just den här omröstningen. Så det är därför de gör detta, för ibland är det lätt att trassla in sig. Till och med talmannen kan trassla in sig ibland och vet inte vad han ska säga. Jag tycker han är fenomenal, vår talman. Till och med han trasslar in sig, så bjuder han på sig själv. Klart för votering, ja för reservation 2, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 61 ja, 28 nej, 253 avstår. Kammaren har antagit reservation 2 som motförslag i... Ni förstår. Fastställande av voteringsproposition. Ja, men det är underbart sätt att hantera när det blir lite knasigt. Absolut. Ja, det är bara skratta åt det. Andreas som är talmannen. Exakt. Vi hinner med en fråga från Margareta också i Karlstad. Vilket parti har förlorat mest på alla de här regeringsturerna, Markus? Jag skulle säga att det är Liberalerna, Jan Björklunds parti. Det har ju varit väldigt mycket otydlighet där. Där har ju partiets finansministerkandidat, ekonomisk-politisk talesperson Mats Persson gått ut om och om igen och sagt att han håller inte med partiledaren. Och de framstår som väldigt splittrade. Och det är alltid farligt för partier om man framstår som otydliga, splittrade. Väljarna vet inte riktigt vad man har dem. Kanske är man precis lika splittrad i Centern. Men det är inte en skäl som vet om, därför att de har skött det så professionellt. Där är det partiledaren som sköter all kommunikation i det här kritiska skedet. Det var faktiskt så att Liberalerna var för den här överenskommelsen med Socialdemokraterna. Så även i den sakfrågan så blev det ett minus. Titta här får ni se Jan Björklund. Tyvärr så föreligger vid dagens omröstning inte förutsättningarna för ett fungerande mittenstyre. Vi röstar nej till talmannens förslag, inte för att vi är emot en mittenlösning, tvärtom hade den varit välkommen, utan för att en sådan lösning just nu inte gick att åstadkomma. Mm. Ja, jag tror att Liberalerna behöver komma in i regeringen oavsett om det blir högerregering eller vänsterregering. Därför att blir det en högerregering, ja, men då kommer de rödgröna och Socialdemokraterna utgöra opposition framför allt. Och blir det en S-regering, ja, då blir det jättesvårt för Liberalerna att utgöra opposition efter allt det här. Det kommer vara SD, Moderaterna, KD. Och blir det att man gör upp med regeringen som Centern och L, ja, men då kommer ju Centern ta mest utrymme. Mm. Men till och med när det är tufft och det läcker som en sol i Liberalerna så kan Jan Björklund bjuda på sig själv.
Som alla har kunnat läsa i medierna om diskussionerna på Liberalernas slutna interna möten så har många i vårt parti tyckt att förhandlingsresultatet har varit bra ur Liberalernas synpunkt, medan andra har varit kritiska. Vi är ett mycket transparent parti. Ja, minst sagt. Det här är ju väldigt roligt. Ja, alltså Jan Björklund är den roligaste av partiledarna, helt klart. Och det är bra, till och med i ett extraval. Där jag tror att de har mycket att förlora på om vi skulle hamna där, just Liberalerna, Marcus. Det tror jag. Och det är nog en anledning till varför jag inte tror det blir något extraval här. Men politik är ju så ofantligt spännande här nu, så frågan är om man ens kommer få någon julledighet. Ja, är det mest spännande i livet? Ja, det är det. Politiken. Marcus, jag hoppas att du får vara lite ledig i alla fall. Först ska vi jobba klart här. Tusen tack för idag, Marcus. Tack så jättemycket.